Välkomna. Jag har idag fått Mehmet Kaplans begäran om entledigande från sitt uppdrag som statsråd i Näringsdepartementet. Sveriges första muslimska minister har idag själv begärt att få sluta efter en veckas skriverier om honom, om än det ena än det andra. Och det skedde här i Rosenbad på en pressträff där statsminister Stefan Löfven och Mehmet Kaplan efter varandra gick upp och berättade om detta. Hej allihopa! Jag har i hela mitt vuxna liv kämpat för mänskliga rättigheter, demokrati och dialog. Det var den samlade bedömningen, sa Stefan Löfven. Det är orsaken till att Mehmet Kaplan slutar. Det är alltså ingen enskild händelse som han vill peka på. Och även Mehmet Kaplan var noga med detta. Det är ingen enskild händelse som gör att jag slutar. En av de mest allvarliga kritiken som kommer fram under den här veckan, det var ett uttalande om Israel. Att Mehmet Kaplan jämförde palestinier, behandlingar av palestinier, hur det var på 1930-talet. Men det var inget som lyfte fram här på pressträffen, utan det var den samlade bedömningen. Ja, Elisabeth Sandlund, vad säger du? Varför fick Mehmet Kaplan gå? Ja, jag delar ju Stefan Löfvens bedömning att det var den samlade bilden, den samlade bedömningen som gjorde det ohållbart. Ja, den samlade bedömningen. För det här har vi då en middag med fascister. Ja. Vi har koppling till islamister och så ett uttalande om Israel. Vilket tycker du är värst? Alltså, jag tycker ju att det han har ställt till med så att säga på senaste tiden då som minister, det vill säga 2015 med den här middagen och eventuellt andra kontakter också, att det är värre än uttalandet om Israel. Det låter ju, för uttalandet om Israel är ju groteskt, hårresande, fullständigt tokigt och leder helt fel. Men man måste ändå komma ihåg att det fälldes i en tid när det där tillhörde politikens mittfåra. Det var inga konstigt att det var inte konstigt att jämföra. Det här var ju i samband, skulle jag gissa, Gazakriget, väldigt hård kritik mot Israel. Aftonbladets kultursida var full av inlägg. Personer som Birger Schlaug, förre språkröret för Miljöpartiet, använde den här retoriken, socialdemokraten Pierre Schori likadant. Så det här är inte något konstigt uttalande egentligen. Sen är det ju väldigt konstigt alltså att bara kunna tänka tanken att jämföra. Men det, i den tiden så var det helt... Så att det enbart ett så pass gammalt uttalande i den situationen, i det forum som det skedde, skulle lätt till att han behövde avgå. Det tror inte jag, utan jag tänker att det är det som har hänt nu på senaste tiden. Den samlade bedömningen. Mehmet Kaplan var ju den första troende muslimen som även blev minister. Har det funnits inslag av islamofobi i det här drevet, eller man ska säga, skriverier omkring honom? Alltså nu finns det ju en koppling i och med att det var med alltså människor med samma tro som han umgicks på de här tillställningarna. Men en minister med en helt annan religion eller ingen religion alls som hade gjort samma sak skulle med all sannolikhet ha rönt samma öde. Däremot så tror jag nog att det kan ha funnits en rädsla för islamofobi. Att man faktiskt har varit lite extra så att säga snäll. Man har godtagit kanske sånt som man inte skulle godta med andra därför att man inte vill bli beskylld för islamofobi. Men att det skulle vara på grund av skräck för islam, vilket ju faktiskt islamofobi betyder, som Kaplan får gå, det tror jag ingen på allvar kan hävda. Nej. Tack så mycket. Tack.